Jaha, ja. Jaha! Nej, men... Fuck. Nej, men vad är det som händer? Ja. Och så undrar jag, hur kommer det sig att det blev 50 miljoner plus grader när det var kväll? Du, det är otroligt varmt. Det har för fan varit kallt och svalt hela dagen, och så nu helt plötsligt är det jävla 10 miljoner plus grader. Nej, men. Nej, men. Ja. Ja, du kan få. Ta den där du. Ta den till vänster du. Ska jag gå här? Ja. Okej. Okay. För sig, du kommer behöva ta båda, för jag kan inte döda monster i alla fall. Jag kan ta den här. Jag dödar monster när du. Okej. Okay. Vänta, jag har det. Jag blir träffad av den ena. Då börjar karaktären och snubbla exakt så där, exakt så där. Då jag börjar karaktären det, vänta, snubbla in i nästa spik. Titta. Och gå fram nu, gå fram. Got him. Thanks. Ja, jag dog, men jag fick en trofé i alla fall, så hej. Ja, men vad fan? Jag var... Yeah! Du dog och sen kommer hoppanimationen när han hoppar till dig. Okej. Okay. Han borde ha lite liv. E-sport ready. Ja! Ja, e-sport ready. Men jag kan ju bara teleportera till... Oh! Ja, actually fucking dodgar. Det är så jävla lortigt spel. Tur att du tog med dig typ 38 miljoner pilar i alla fall. Ja. Tack för att jag skjuter 3 pilar varje gång jag drar bågen. This is something new. Anna, jag tänker ju på miljön, ja. Ja. Yeah. Är det du som heter Dennis Thunberg? Ja. Du ska inte ha någonting emot det om du förstår vad jag säger. Här ligger ju något. No. Ursäkta! Vänta, vänta. Det där får jag klippa bort. Ja. Yeah. Det där kommer med en highlight-video där, kan jag säga. Se. That's how we do what we do when we do it. That's how we did it. Superhjälten! Jag kommer ta en resist-potta. Oj, det är med här bak också. Oh, fuck! Bakom dig! Oj. Arga killar. Holy shit. What in the fucking hell? What the hell just happening? What the fuck? Den där killen är fucking arg. Holy shit vad vi dödar dem där. Holy shit, vi måste ta en increase. Här har vi en, spawna någon, I suppose. Här har vi en stor kista, Legendary, fucking fine, eller? Nej! Man, what det var din heal! Det var din heal! Det var en blå ring. Nu ska vi se, det där so är rätt. Vi ska... Jag gillar din pil, ja. I gotta be honest, I gotta speak the truth. Yeah, it's actually pretty fucking cool. Oj, jaha, nej men du. Åh, jävlar. Working as intended. Oj, jävlar. Okej. Här är ju identisk setup. Men... ja. Det här är ju... Ja, men...
inte ens jag. Jag stod ju inte där. Jag vet. Nej. Jo, väck undan. Ja, han kan komma över hit. Holy shit! Ja, men hur i... What the fuck? Nej, men det finns inte en chans. Hur fan ska jag överleva mot det här? Jag har så jävla slut på potten nu. Det här är dåligt, japp. In heal, ja. Nej. Spräng! Han sover bra. Jag restar när jag väl kan, jag så skit i mig. Ja, men varför inte? What the fuck? Kan vi chilla lite? What? Hallå HP. Hallå HP. Fuck, var det där? Hallå. Vad är det som händer? Varför? Jag vet inte. Nej, han sitter ju och sover. Nej, han åt upp mig. Tack. Nej. Åh, jag dodgade han. What? Jag parryar den jäveln. Ja, nu dör jag. There we go. Dö inte. Oj, vad är det så här? Vad är det här? Nej! What? Ja, men vad? 500 000 ja. Skada! Undrar om vi behöver hoppa över där. Nej, jag dog. Nice. Åh, oh, shit. Jag spanar om 10. Det är så jävla ful. Jag är uppe. Men det är lugnt. Det är inget problem. Jag behöver. Som behöver man ju fan inga på. Nu är jag död. Nej. Okej, nu dödar man. Push. Nu dör han. Actual first attempt. First attempt här, Wizards of the Coast. Slinger first EU. First EU. Ja. It's actually for that boss. Undrar om det var World First Beholder. Jag tror det. Faktiskt. Ah, there we go. Achievement for first attempt. Yep. Det här måste vi få legendary för. Kom igen, yes, tack. Jag fick 3 common prylar av bossen. Jag fick 3 common av bossen. 600. Vi gjorde över 1 miljon skada. Du gjorde... Åh, oh, titta! Jag har tagit 18 miljoner skada. Yes. Och du har 400 liv. Japp. Yeah. There we go. Level 20. Yes, sir. You'll want for nothing, and neither will I. Once I have your murderers in my jaws. Jag har inte mördat någon drake, det kan jag. Ja. Jag har absolut inte gjort det. Okej. Okay. Oh. Straight to business. Okej. Okay.
working as intended. Nu vet ju jag att man inte får stå bakom en drake. Är det någonting jag vet så är det det. Please don't do this. Jag dog en smäll. Fan, det där gjorde hon inte första gången. Slå med tassen, sådär. Nu är hon immun, så då antar jag att hon är... Okej. Blink. Försvinn. Jag kan... Undrar om jag kan göra någonting när jag ligger ner. För, alltså, jag menar, jag ligger ju ner i liksom... Alltså, typ 18 sekunder. Liksom, vad fan. Akta strålen. Oh my goodness. Oh. Working as intended. Varför blir hon arg när jag kommer upp för? Hon... Ja, det är du som har gjort... hon reagerar ju inte på dig ju. Stå inte framför en drake. Och inte heller under tassen. Det är också dåligt. Det är det som är... Inte framför, inte bakom och inte under tassen. Det är... Holy shit. What about framför munnen? Det är dumt. Nej. Ja. Va, om man är på samma karta som en drake då? Bara det liksom in general. Ja. Alltså det är ju dåligt. Det är dåligt. Ja. Du vill helst undvika drakar. Gud vad hon springer efter mig i cirklar. Ja. Oh, nej, nu kommer hon, nu är jag framför hon. Yes. Yep, ja. What? Vi har ju pratat om det här. Vi ska inte vara framför en drake. Ja. Nej, inte framför. Bra. Fortsätt. Bra. Fortsätt. Bra. Nu är jag förmodligen död. Yes. Varför död? Jag står ju bakom hon! Jag har ju sagt det här! Du ska inte stå bakom en drake! Bakom och du ska inte stå framför en drake! Undrar om jag ska ta lite avstånd nu, för det är alltid nu vi dör, så jag backar lite. Nej, jag kommer ha lite avstånd, jag som man. There we go. Okej, jag tog jättemycket skada fast att jag var bredvid. Nästan som att man kan tro att det inte är ett perfect call att spela. Åh gud vad jag tog skada. Fan, nu kommer jag ju dö här. Nej, bra. Kör vi min bonus bara för vi behöver all jävla skada vi kan få. Nu är jag most likely död. Vet inte vad. Nu dör jag. Oh, what? Dör inte. Nej. Inte framför en drake. Inte framför en drake. Boom, got him. Nu kommer man flyga upp. Nej, jag tror inte det är någon än. Det där var bara du andad. Jag är död. Det går inte att undvika. Undrar om jag måste bakom någon pelare eller något. Nej. Bra. Nej. Hon drog en 360. Ah! Hon drog en 360 no-scope. Ja. Där har jag min ulti. Kom igen, ulti. Okej, nu är hon immun. Nej! Hon är immun! Nej! Nej! Efter, ja, nu kommer hon. Oh. Man hör när hon growlar. Dock... kan man se vart hon kommer. Jag gör samma jävlar, är det drop time. Nej. Jag dricker en potta. Hon slår med tassen, jag är död. Hon drog en 360 no scope. What? Av vad? Tror det måste ha varit hennes. Du bara... De där gör inget ont. De där gör ingenting. Nej, men jag tycker inte de har gjort det. Vart är hon? Vad sa hon? Jag ser vart hon kommer. Där, ja.
Nu kör jag en fisk. Hon är immun, hon är immun. Oj, jag rock. Oj, jag parryade hon. Jag dog. Nej. Jag bara spammade på L1 och så hörde man såhär pling. Så jag lyckades parrya hennes jävla slag. Nej. Ola, hon tar skada, men... Oj! Va? Hon, det känns inte som att hon hade slut på liv där. Nej, men det är ju en ny fat. Nu blir hon dör ju. Ja, vad fan, hon hade ju 50% bara. Det känns som att det där buggade lite. Eller vaknar grann. Han nu kanske? And that is how we ended. We had blessed them. Working as intended. Yep. And broken. Jag trodde att du spelade ett färdigkodat spel. Yep. Hoppa upp och ta tag i stegen. Nu tar vi det jävligt lugnt.